centrum. För oss är din och vår personals säkerhet viktigast av allt. För att tillsammans bidra till att skapa en tryggare vistelse ber vi att visa omtanke genom att hålla lämpligt avstånd, handla ensam samt att bära munskydd under ditt besök. För mer information om hur vi arbetar för att tillsammans begränsa smittspridningen, vänlig att ta kontakt med vår reception eller besök vår hemsida. Tack för din uppmärksamhet och för att vi kan hjälpas åt. Dear customers, welcome to Solna Centrum. For us, your safety and health is our highest priority. To help create a safer stay together, we ask you to show consideration by keeping social distance, shopping alone, and wearing a face mask during your visit. For more information about how we work to reduce the spread of COVID-19, please contact the reception or visit our website. Thank you for your attention and for giving all of our work together. We wish you a pleasant day. Bardzo ładna,
Thank you.